Konrad Rutov. Ja, det var dags för de senaste nyheterna från Martyrnytt. God afton. 200 självmordsbombare gick ut i vild strejk idag. Varför då? Idiot, dålig arbetsmiljö. Sporten. Våra misslyckade martyrer, de gjorde succé i Paralympics. Varför då? Nytt rekord, de tog med sig hela stadion. Ekonominytt. Stor ayatollan varnar för social turism. Varför då? De här tjejerna, pakistanerna, de kommer, de springer sig nästan gratis. Det är ingen i Mellanöstern som kan. Ah, jag har ingen respekt. Nej, slutligen vädret. Självklart, förlåt. Idiot, det är kul regn som vanligt. Ja, det var de senaste nyheterna från Martyrnytt.